Nummer 12, 11 hästar till start. Snabb start mitt i banan, nummer 6 Bork Odin som tar sig förbi nummer 4 Lannem Silje. Invändigt finns också nummer 1 Tintveiten, galopp för nummer 5 Timjan Skott. Månprinsen AM fint med från start, finns som sjätte, placerad som trea i andra spåret. Tintveiten har svarat ut nummer 6 Bork Odin, tvåa invändigt nummer 9 Foyland Kongen. 4 Lannem Silje finns sedan som fjärde där bakom, 2 Månprinsen AM och sedan i andra spår också nummer 3 Teknodin. Lannem Silje till och med nere på innerspår. Ja, det var bara tillfälligt. Och en som får loppet nu är ju faktiskt Gunnar Melander som kommer att få rygg på Lannem Silje. Andra ytter och tredje ytter alltså för nummer 3 Tekno Odin. Bliver nummer 4 Lannem Silje fram utvändigt om ledande 1 Tintveiten. Och tar över kommandot och då hamnar 2 Månprinsen AM som etta i andra spår. Andra ytter för nummer 3 Tekno Odin. Hur var passeringen för 500 meter, Molle? Jo, det har gått undan. 18-6 första halvvarvet. 18-6. 18-6 och vi har de tre stora giganterna längst fram. 4 Lannem Silje leder, snett ytter, 2 Månprinsen AM, andra ytter, nummer 3 Teknodin. Du bara ler, Lennart. Ja, nu kommer ju Gunnar och trycka på här ordentligt. Men det ser ut som han gör det riktigt. Han vet att han har en konkurrent i ryggen. Ja, men det går fort också. 19-8 första 1000. 4 Lannem Silje. Den femåriga stot går in i slutkurvan, leder för nummer 2 Månprinsen AM. I andra ytter återfinns nummer 3 Teknodin. Rygg på ledare nummer 1 Tintveiten. Når de nummer 4 Lannem Silje. 2 Månprinsen AM finns längre bakom snett utvändigt. 3 Teknodin sedan som fjärde. Rygg på ledare nummer 1 Tintveiten. Ådrar Tor Vollebäck undan med nummer 4 Lannem Silje som håller på att lämna konkurrenterna. Är det ungdomens dag? Det är 4 Lannem Silje som leder för nummer 2 Månprinsen AM som vägrar ge sig längre ut nummer 3 Teknodin. De återfinns i några längdens marginal, men det är 4 Lannem Silje som är främst och på väg mot segern. 4 Lannem Silje, yngst är bäst. En femåring. Ja. 4 Lannem Silje vinnare före Månprinsen AM och Teknodin och den preliminära sluttiden landar på 18,8. 18,8 i den preliminära tiden. Vilken prestation. Ja. Vilken prestation. Alltså det. Ett unikum den här lilla hästen. Alltså. Ja, det är fantastiskt. Vilken saga. Ja, vi är smått förbluffade. 37 starter. 35 segrar. En andra plats. En tredje plats. Så populär i Norge att hon när tidningen Verdens Gang röstade fram de populäraste idrottsprofilerna så hamnade hon före Marit Björgen. Ja, det säger en hel del. Det känns som Norge kommer få glädjas ganska mycket åt Lannem Silje i framtiden. Ja. Och vilket härligt lopp det blev. Ja, det blev fartfest och det var ju de här tre som vi pratade om förr också som det var ju de det stod emot, eller det stod, Lannem Silje var bäst bara. Så att, Det som var förvånande var att Månprinsen öppnade väldigt raskt. Han var ju snabbare vägen Teknodin och det är tufft att gå ut i andra spår i de här temporna för absolut. De här hästarna. Så att det gör ju, han är tapper. Vad säger du, Molle? Härlig teknik på de här kallbroden. Ja, det är det verkligen och det man funderar på lite grann är att Lannem Silje bara är 5 år gammal. Vi vet ju att de här kallblodiga hästarna ofta är lite högre upp i åren och en annan fråga är ju hur ska man slå Lannem Silje? När hon är så kvick och så reglerbar, ändå tuff och stark också. Det var ju ingen större dramatik egentligen i det här loppet utan Tor Hollebäck hade ju kontroll kändes det som hela vägen. Månprinsen jagade och Teknodin jagade men de var ju aldrig slagläggare riktigt kontra Lannem Silje. Och som sagt, hon är bara 5 år gammal. Och tränare Ola Skrukstad, han har ju inte varit blyg i matchningen heller. Vad gäller varmbloden brukar vi ibland säga att femårssäsongen kan vara lite grann av ett mellanår. Så har det inte varit för Lannem Silje så länge. Det var 8:e starten och 7:e segern. Och, ja, hon har ju varit igång mest hela tiden. Inga direkta pauser utan hon tävlar mest hela tiden. Ja, vem ska kunna plocka ner henne från kallblodstronen närmsta åren? Det känns som det
våran kollega Even Elvenäs, han var ju stensäker på att den här skulle vinna. Han, och han sa att det här är något fasansfullt vid under, alltså för att vara kallblod. Det är bara att hålla med, va? Ja, det fick vi se idag. Vilken gång. Ja, vi fick en sån där härlig match mellan de tre stora, och till slut så var det alltså norsk seger, Lanne M. Silje. Vi tar emot Tor Vollebäck.